Det är 30 minuter film. 10 fel i motorn, men det är schysst. Våra besiktning hittar 2. Come on, come on. Man lägger till musik och tar bort sin egen röst. %. Ja, den hade inte steering angle så tog han bort den, eller hur? Ja. Keyzy, den har man inte heller. Va? Keyzy. Vad fan är det? I don't know. I really don't know. Jag undrar om någon kommer sitta och titta på en hel sån här. Säkert. Åh, detta här. Okej. Större på den här. Jag bör acceptera att den inte fungerar. Jaså? Brakes no fault. I don't agree. Really? Ja. Why not? Adjustment passenger side. Det är bara en känna av. Det är ju elstolar. Should. Den funkar fortare på den här än förra. Men det är nu. Yes. Vad tog den andra? 48 minuter. Jag tycker den går jävligt bra för 10 motorfel. Jag vet inte vad det är för fel. Hälften kanske inte ens är fel längre heller för att den är lagad. Kan vara. Någon som har pillat själv. Yes. No fault air condition. Alltså det work. Central Electrics. No fault. Aha. Det var fan för otroligt. Parking assistant, det är du har knappen där, då funkar ju både fram och bak, men han gör inte det. Sen är höger bakljus kortslutet. Aha. LED. Det är ett ring. Ringen blir gul så får blinka sådär. Aha. Det är en sliding door, det har vi inte ens någon. Vad stod det? Ja, den är pass. No fault. Sliding door? Ja. Och det är sliding door. Sliding door left? Ja. Coolt. Var det en transport eller? Man verkar ju så. Den har ingen check-engine eller någonting. Det ska ju bara vara någon skit som ligger i bakgrunden, eller hur? Yes. Motorlampan löser ju service zone när vi körde. Med airbag liksom. Ja. Blinka. Då är jag på airbag. Jag ser inte vad det står. Airbag pass no fault. Steering column electronics no fault. Aha. Sweet. Jag har fått nummer 17 va? Man ska göra. Jag tror det är typ 50 eller 60 saker. Awesome. Yes. Ja. Välkommen. Voice control, ja den har ju det. Alltså. Oh, my sliding door works. Awesome. Matrix headlamp. Vad är det för något?
Door front corner radar. Av här då. Ta bort handen. Det är show. Ja, men tryck på den då. System name. Antisladd. Motorkontroll. Brakes. Jaha, gå på motorn då. Sliding door alltså. Yes. Trouble codes. Combustion misfire. NG. Är det Gas. natural gas? Ja. Gasoline combustion misfire. Yes. Cylinder 4. Cylinder 1. Vad står det? Hide cylinder. Ja. Det är säkert på grund av den här positions... Eller hur? Ja, det var väl alla. Kill them. Jag får trycka på race, nu tar jag allt. Jag vill inte kolla på allt. Ja. Det var bara lite misständning där när han går över på gas och grejer, eller hur? Ja. Och sen den där kamposition. Men de har nog på besiktningen också. Ja. Båda på vänster sida. Bak. Okej. Dashboard. Nu hör jag varva skivan, eller hur? Ja. Switch fizz. Is it dead? The dashboard. It's very fast. Das Auto. Getting older. Getting older. There we go. Getting older. Vad har vi här då? Oil lever terminal sensor. Implausible signal. Vad ska man i mätarhuset eller? Ja, tydligen. I didn't know that. Den visar fel ändå alltså. Ja, skitsamma. Ja. Gateway to hell. Den har du där. Där är gateway to hell. Telefon. Transceiver. Ja, men det är konstigt när den där flippar som en sate. Tunga big. Den där lär jag också ha, för stereon fungerar inte. Yay! Yes. Säkert. Ja, bilen är gratis. Come on and do it. Come on. No. Telefon på den också. Mhm. Det är konstigt att den inte funkar. Navigation med, ja, det var den vi tittade på. Yes.
Vad var vi inne på nu då? Komfort. Har vi komfortfel eller? Ja. Stereon funkar inte. Telefonen är. Det är så otroligt mycket menyer för ingenting. Ja, alla vag har så. Cause the shit. Ja. How we roll. Det kommer en lång film. Jag var ändå korta ner den. En timme. It's nice. What is it? Ett halvt kilo gas mindre. Jag tror det räcker va? Jag tror det räcker. Säkert. Ja. That's sweet. Nu scrollar vidare eller kört? Ja, jag måste köra reading klart först. Ja. Han hade ingen kommunikation stod det nyss. Nej, nu försöker jag. Så. Vad betyder det här? Should we push it? I don't know. Testa. Getting older. Yes. Klippa upp det, getting older. Så. Tecknar. Ja. Skulle inte gått in i det. Ja. Ja. Skit i den. Den här kabeln ramlar ur. Nej. Ja, den där behöver inte. Det är nog telefon där också. Säkert. Så tar vi erase på allt då. Ja. Nu kommer han köra erase och sen read. Ja, han börjar gå lite ryckigt där också. Men den kollar om samma felkod finns igen. Sen kör read direkt efter. Så de här som är okej nu, det betyder att felet finns inte för stunden, eller hur? Yes. Radion kommer ju knappast börja funka. Nej. It's burned. Done. Yes. Ska jag säga? Om den funkar det kommer jag askarva. Nu tvivlar på. Nu har du ingenting på anything. Awesome. Then we're done. Yes. Want to quit? Cable out. Dun, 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 dun. Nu har du inga kamkor.